Innan du ger iväg på din första verkstad 540 så är det bra om du har koll på både verkstad 180 och verkstad 3. För från verkstad 180 så kommer du ha samma landningsprocedur som du har på verkstad 540. Och verkstad 3 så kommer du se landningen för första gången som du även kommer göra på samma ställe som du gör på verkstad 540. När du hittar topp som du känner dig bekväm med så är det bara att droppa in, och här är egentligen bara att åka rakt på. Du behöver inte ha så mycket sväng för att köra en verkstad 540. Så att när du kommer ner till kicken så är det bara att lägga upp lätt på tå och samtidigt vrida åt vänster i mitt fall eftersom jag är regular. Och här får du välja själv hur mycket du behöver ta i för att ta det runt. Men sen på lippen så är det bara att slänga iväg åt höger och poppa så mycket du kan för att få så mycket airtime som möjligt. Efter 180 så är det dags att ta den graven som du känner dig mest bekväm med. Och samtidigt så kommer du se landningen för första gången. Och där ska du fästa blicken på landningen så länge du kan. Här kan du ungefär snurra till om 450 så kommer du kunna se landningen. Och där får du byta blicken och fästa den mot kicken. Och försöka behålla den där för att inte få rotation över kroppen utan låsa över kroppen vid det tillfället. Och sen försöka bara spika blicken hela vägen tills du känner att du har balans. Sen är det bara att sätta ner brädan och landa, och tänk på att landa lite grann på tårna för att minska risken för att komma upp på hälarna och sätta dig på stjärten. Så lite mer på tårna så kommer du ha den. Och sen är det bara att åka hem och claima för polarna att du har satt din första 540.